Kan jag mer nämna om Tärnaby? Jag kan ju också nämna att det finns ju många samer där. Och de möter ju tyvärr mycket fördomar. Den värsta jag hörde under uppväxten kom från en man som kallades Ljugove. Han sa, akta dig för samerna. De äter barn. Han sa även, samer är svåra att könsbestämma på vinter. Men det var ingen som fattade vad han menade med det. Nu kanske ni undrar, är Tobias en same? Svaret är nej. Ibland har jag önskat att jag var det för att känna mig lite unik. Och en gång när jag bodde i Stockholm var jag på en manifestation mot främlingsfientlighet. Jag hade pratat en stund med en av arrangörerna. När han fick höra att jag var från Tärnaby lyste han upp och frågade, är du same? Ja, av någon anledning svarade jag, ja. Häftigt. Det skulle vara otroligt värdefullt om du äntrar scenen och blir intervjuad om din erfarenhet av rasism. Jag vågade inte säga nej. En stund senare skrek en ung tjej i mikrofonen. Här kommer en representant för den samiska kulturen. Tobias Erehed. Och då gick jag upp på scenen och tog en mikrofon. Tjejen sa, välkommen. Hur är det att vara same i dagens Sverige? Möter du mycket rasism? Jag svarade, ja. Otroligt mycket. Hur yttrar den sig? Jag har svårt att få tjejer. Hon såg förvirrad ut och frågade, är det något mer du vill berätta? Då insåg jag att jag inte visste något. Hörde mig själv säga, vi är svåra att könsbestämma. Hon såg ännu mer förvirrad ut och frågade, hur ser en vanlig dag ut? Vi äter barn. Det kom burop från publiken. Sen skrek någon, jag känner igen dig. Du är ingen sam. Jag svarade, det är många som vill förneka.